Jag måste först göra det kanske lite besvikna. Jag har ingen direkt uppkoppling som gör att jag kan se hur eran verksamhet slår in i statistiken. För den undersökning då som jag har varit med om de senaste 10 åren som heter Svenskan och internet är en väldigt bred undersökning. Vi studerar barn från 2 år upp till 100, vilket gör att det blir en jättebred undersökning. Och det som jag kan prata om är ju utvecklingen i stort. Och vad jag kommer att göra då idag det är att särskilt titta på de som ligger i gränsområdet mellan att inte använda internet och använda internet. Och lite grann vilket kunskapsbehov finns det? Hur stort är det? Och hur många människor pratar vi om när vi tittar på den här med digital delaktighet och hur man använder internet och inte använder internet? Så att för att det ska liksom slå igenom i den här statistiken då som är så väldigt bred va, så krävs det väldigt mycket. Det krävs till exempel att man börjar införa surfplattor eller smarta telefoner. Då kan man se hur det påverkar statistiken direkt. Medan vi har inte en sån känslighet att vi kan se direkt hur era utbildningsinsatser påverkar. Utan det kan man då mera spekulera lite grann kring hur utvecklingen går. Men som ni vet så är ju Sverige ett av de länder där internetutvecklingen har gått väldigt långt. Och det gäller inte bara de unga utan det gäller även de äldre. I många länder så är de flesta äldre som är pensionärer inte alls med i internet och använder det. Medan i Sverige och i nordiska länder så är det ju många som har ett stort intresse att de har börjat använda internet. Även om det inte är så enkelt som man kanske kunde tro. Och det tar mycket längre tid att anpassa sig och vänja sig vid ett helt nytt sätt att använda medier. Och det kan vi se. Va? Att särskilt de här sista åren så har det gått väldigt trögt. Utvecklingen som gick väldigt fort tidigare börjar nu plana ut. Och vi kan se att det finns ett väldigt motstånd att få de här sista 10-15% också använda internet. Där är det väldigt många som inte alls är intresserade av att börja använda internet. Och det finns också många som tycker att det är krångligt, jättekrångligt att börja använda internet och datorer. Så de här trösklarna som finns är ganska stora. Samtidigt så finns det då ett väldigt stort intresse, även bland människor då som aldrig använt datorer och internet, att lära sig, att ta del av det här. Och det är ju det som ni kan svara upp då mot det här behovet. Så diskussionen som jag ska föra det är egentligen lite grann hur stort är det här behovet och hur många rör det sig om. Nu ska vi se om det går att använda den här. Ja. Okej, så jag tänkte att vi ska börja med när man diskuterar de som inte använder internet. Så har ni så här, det är 3 åldersgrupper. Det är de som från 55 och så de yngre och äldre pensionärerna. Och om man ser här hur den här gruppen, det är då sådana som inte använder internet. De har inte tillgång till internet och de använder inte. Det kanske har försvunnit där. Där ser ni. Men sen finns det en grupp till. Förutom de här då som inte har internet och inte använder så finns det också en grupp som har tillgång till internet. Men använder ändå inte. Och det är en grupp då som när ni ser bland de yngre pensionärerna så är det en ganska stor grupp. Och här finns det då naturligtvis ett väldigt stort behov av att lära sig mer. De har tillgång men de har inte kommit sig för att börja använda det. Och man kan lägga till ytterligare en grupp. Och det är sådana som har internet men de använder det väldigt sällan. Kanske bara någon gång i månaden. Så de är inga riktiga internetanvändare och de tycker ofta det är svårt. Va? De kanske använder det för några små saker som de gör någon gång då, men väldigt sällan. Så det finns en ganska stor potential, va? Inte bara icke-användare utan också en hel del grupper som har internet hemma. Men inte har kommit sig för att riktigt börja använda det. Och om man försöker räkna ut då hur många är det här, så det här är då sådana som inte använder internet och inte har tillgång. Och här är då sådana som, de är lite rödare uppe där, det är sådana som då har tillgång men använder det väldigt sällan.
Och som ni kan se va, så finns de här ju i alla åldersgrupper, men naturligtvis mest bland de äldre. Och i en, vi har förut räknat de här som inte har tillgång till internet och inte använder det, så räknar vi det att det är 1,2 miljoner ungefär. Och lite mer idag eftersom det är lite fler äldre, för varje år blir det lite fler äldre, va? Så det är drygt 1,2 miljoner. Men om man kan se här, ska man också lägga till de här då som har tillgång till internet men använder det väldigt sällan. Då blir det ännu fler. Det blir liksom flera hundratusen fler. Och så räknar man så här, va? Då är man uppe på 1,4 miljoner eller ännu mer. Va? Så att det finns en ganska stor grupp då i personer i svenska folket då som är potentiella användare. Och många av dem som ni ser då har tillgång men inte kommer sig för att börja använda det. Om man sen då ska titta på lite grann på förändringar över tiden. Så där ni finns liksom med här, va? Då här går man, om man här går 2 år tillbaka, 2010 och 2012, det är i år. Och det här är sådana som då inte har tillgång till internet. Så 34%, det här är de yngre pensionärerna, så sen att 34% där hade inte tillgång. Men idag är det 22. Så det har skett en stor förändring. Många av de här yngre pensionärerna under de här 2 åren har faktiskt skaffat sig tillgång. Men problemet med det här är att, om ni ser här, så finns det här de som har tillgång men inte använder. Så kan ni se att en del av de här som mellan 2010 och 2012 har skaffat sig internet använder ändå inte. Så den här gruppen här som har tillgång men använder inte har blivit större. Så det är liksom okej, de har tagit första steget. Vi kanske skulle ha internet och de skaffar sig det. Men sen, det räcker liksom inte, man måste ta ett steg till för att börja använda det. Och här kommer det ju in naturligtvis att man inte är van vid den här typen av teknik och att det finns en ganska stor tröskel. Va? Den första har man klarat av, man har skaffat sig tekniken, men sen gäller det att också börja använda den. Och här finns då ett glapp, va? Så en del av den här förändringen då att flera skaffar sig internet, den bromsas då upp av att de faktiskt har det men inte börjat använda det. Och det är störst i den här gruppen av yngre pensionärer. Det förekommer även bland de yngre och de äldre, men det är tydligaste bland de här. Här har funnits ett väldigt starkt tryck att skaffa sig internet. Men man har liksom inte riktigt kommit igång att också börja använda det. Och sen kan ni se de här då som har tillgång men använder dem väldigt sällan. Den finns ju också med här. Så att om man slår ihop det här, va, så är det ju inte bara de här 22% i årsrådet som inte har tillgång till internet. Utan dessutom finns det ju 18% till. Va, så det här blir uppåt 40% då, som egentligen inte använder internet. Så det finns en väldigt stor grupp här då som är liksom potentiella användare men inte har kommit över det här, den här sista tröskeln. En annan sak då som vi har tittat en del på, det är det här med då datorkunnighet. Och det kan man räkna ut på olika sätt. Och vi har frågat också om specifika saker om man klarar av det. Det här är med deras egen upplevelse. Om de inte alls är kunniga, de kan ingenting. Det är den här mörka grupperna, mörka delarna längst ner. Och sen finns det en grupp då som säger att de kan i alla fall lite grann. Och som ni ser då så finns de här grupperna då som tycker då att de inte är så där jätteduktiga på internet. Det finns liksom hela vägen. Och de här som inte alls kan någonting, det finns ju bland de äldre i första hand. Men det här hänger då ganska en del ihop då med att de som inte säger att de inte kan någonting, många av dem har ju inte internet. Va? Så det är ganska naturligt. Men det är inte så enkelt att det är bara de som inte har internet som säger att de inte kan någonting. Om vi går tillbaka till de här pensionärerna, de här yngre pensionärerna. Så den där gruppen då, det är de som säger att de inte kan någonting. Men ni kan se då att det är en annan grupp då här, ska se där, då kommer procenten också. Så det är 28% som säger att de kan ingenting. Men det är bara 22% som inte alls har tillgång till internet. Och om man lägger på lite här så kan man se
att de som inte alls är kunniga finns även bland de här då som har tillgång men inte använder det. Och om man tittar på allihopa då, hela den här gruppen, så kan det se de som känner att de inte är särskilt kunniga. En stor del av dem finns också bland de som använder internet. Så det här med kunskapen av internet hör inte bara ihop med om man har tillgång och inte använder det, utan också många av de som använder internet tycker att de inte kan särskilt mycket. De här grupperna, de finns i hela åldersregistret. Om man har en mer specifik fråga, som till exempel kan man koppla in och installera nya tillbehör? Något som är ganska viktigt om man nu ska använda sig av internet, eftersom det ständigt dyker upp olika saker. Så är det här då de som inte använder internet. Och sen lägger vi på då de som inte kan koppla in och installera nya tillbehör. Så ser vi också här att det inte bara de här som inte använder internet som tycker det här är problematiskt, va? Utan stora grupper, även bland de yngre, tycker det här är svårt. Trots att de använder internet och är där, va? Så är det ändå ett problem det här omkring med internet och datorer. Den potentiella, vad ska man säga, delen av svenska folket då som tycker att det är många saker som de inte klarar av och tycker det är svårt, va? Är mycket större då än de här icke-användarna. Och man kan också ta en annan jämförelse och jämföra då de här som inte använder internet och den här känslan att vara delaktig i samhället. Eller delaktigt i det nya informationssamhället som är då datorer och internet. Och den här linjen här, det står för de som inte använder internet. Som ni ser, de yngsta så rör det sig om 5%, va? Sen kommer det upp 10%, 50%, 70% bland de äldre. Så det här är de som inte alls använder internet. Och om man sen lägger på då de som då tycker att de inte alls är delaktiga, så kan ni se då att bland de yngsta där så är det en hel del, de använder faktiskt internet, men de tycker ändå inte att de är delaktiga. Men bland de äldre här så ser ni att den här gruppen då som inte alls använder internet går inte riktigt ända upp. Och det betyder, om man lägger på de här, att bland de äldre så finns det faktiskt en del som tycker att de är lite delaktiga, fast de använder inte internet. Men de har, många av de här har alltså skaffat sig tillgång till internet. Och det tycker de är liksom ett första steg att vara delaktiga. Men för de yngre så räcker inte det. Eftersom datorer och internet finns överallt. Så även om de använder internet så är det inte säkert att de känner sig att de är delaktiga. Och det är ju något väldigt positivt. Så visar på att bland de äldre så finns det ett intresse då att skaffa sig den här nya tekniken. Men också det att när de har tagit det här första steget att skaffa sig internet, även om de inte riktigt har börjat använda det, så börjar de känna, okej, vi är liksom med. Men de har inte ännu tagit det här nästa steg, va, att verkligen börja använda det. Och en del av det beror ju på att de inte har kunskaperna för att göra det. Och slutligen är det här en bild av de senaste 12 åren. Och just den här känslan, är man delaktiga i det här nya informationssamhället? Och den här understa delen, mörka delen, det är den andel då av svenska folket som tycker att de inte alls är delaktiga i det nya informationssamhället. Och sen har ni en grupp till över det då som tycker, okej, vi är lite grann delaktiga. Men som ni kan se då, fram till 2005 så gick det ner. Medan efter det så har det inte hänt så mycket. Så att den här, trots att många fler har börjat använda internet, så finns fortfarande känslan kvar att man inte är riktigt delaktig. Och om man skulle dra ut den här linjen, va, så kan man nästan vara säker på att det här kommer inte förändras särskilt mycket. Många kommer att börja använda internet mera och lära sig mer.
Men ändå kommer man ha kvar den här känslan. Okej, jag är där, men jag är inte riktigt med. Och det är ju naturligtvis mer en generationsfråga och har mer att göra med hur snabbt går de här förändringarna. Man anpassar sig, man liksom lär sig av det nya, men ändå känner man sig inte riktigt hemma. Och det tror jag är någonting som då, liksom vi får acceptera, att så kommer det vara. Att det är ingenting man kan liksom ta bort, va? Utan den känslan kommer finnas kvar. Men som ni ser då, så finns det samtidigt ett väldigt stort intresse att ändå på något sätt vara med och vara med i det nya. Och om man då ska summera, va, så när man slår ihop de här, inte bara de här som inte har tillgång, utan de här som har tillgång men använder det väldigt sällan, så finns det ju ett väldigt stort behov av att lära sig mera. Så den här potentiella gruppen av svenska folket, va, som skulle kunna vara med, är ju hundratusentals människor. Och som då fortfarande då, kanske med hjälp av er då, kan lyckas komma över liksom nästa tröskel också. Att faktiskt också börja använda det och lära sig mera. Man kan väl säga, ja, frågan var vad i den här kan man se då, 2005, vad hände egentligen där? Och egentligen tror jag att det är mer att jag kan inte säga direkt, men det blir svårare och svårare att övertyga folk att gå över och börja använda internet, va? Och där började bredbandsutvecklingen komma. Men jag tror inte att det egentligen har att göra med det, utan mer att de här grupperna som var kvar och inte hade börjat använda internet vid den tiden var inte särskilt intresserade. Alltså, tidigare var det sådana, det fanns liksom, okej, det var för dyrt. Det fanns andra som tyckte okej, att de hade inte tid och sånt där. Men vid den där tiden, den grupp då som inte använde det var verkligen mycket ointresserade. Så jag tror att man mötte den gruppen på ett annat sätt där. Och den gruppen finns fortfarande kvar. Även då om en del har börjat liksom använda internet. Men jag kan inte ge någon närmare analys, men det kan vara intressant att kanske just följa upp det där bättre. Många som vill ställa frågor i publiken. Först vill jag bara påminna om att den här rapporten finns, alltså ladda ner på digidel.se idag, icke-användarna. Och innan jag släpper in publiken vill jag ställa en fråga om hur vi ligger till internationellt sett i Sverige, om vi jämför med andra EU-länder främst. Ja, som i stort va, så ligger Sverige väldigt bra till. Och det görs ju olika. Man gör olika så här internetindex och sånt där, och hur internet används och tillämpas. Då ligger ju Sverige i topp i flera av dem. Så Sverige ligger ju väldigt, väldigt bra till. Va? Det som vi kanske inte ligger så bra till är bredbandsutvecklingen. Det finns många länder som har mycket, mycket bättre kapacitet på sina bredband. Och så, va? Men när det gäller användningen och spridningen ligger ju Sverige, liksom de andra nordiska länderna, väldigt, väldigt bra till. Vad tillför kampanjen Digidel? Alltså jag tror att i början så gick ju internetspridningen inte automatiskt, men det fanns liksom en väldig kraft i den. Eftersom många av de yngre, som nu nästan alla har internet, hade liksom en sån drivkraft, va, att skaffa sig det. Och hade deras kompisar och där och sånt där. Men sen, ja, ungefär som vid 2005, var det började att liksom det plana ut. Och det var en stor grupp i svenska folket som inte var delaktiga i den här nya utvecklingen. Och där tror jag att en sån kampanj som Digidel spelar en väldigt stor roll. Va? För att det blir svårt. Det blir svårare och svårare att övertyga de människor då som inte var så intresserade att liksom lära sig mera. Va? Och upptäcka vad som finns när man använder internet. Mm. Tack. Då ska vi se. Har vi några publikfrågor här? Här borta har vi en fråga. Tack. Nu ska vi se om det funkar. Jo, jag fascineras av detta med åldringar.
panschisar och sådär som jag. Man kan ju se att andelen som använder internet, den ökar ju liksom i åldersmässigt. Samtidigt så ökar ju också åldern på personer som jag då. Och det blir fler och fler som har jobbat med internet och datorer i stort sett hela livet. De blir också 72 år med tiden. Har ni tittat närmare på det där? För jag menar, det finns ju en massa socioekonomiska faktorer som spelar in och allt möjligt som man skulle kunna titta på. Men just det här med ålderskohorter, om man säger så, som rör på sig hela tiden, det tycker jag är en intressant fråga. Ja, alltså jag gjorde en undersökning tidigare med de här internets pionjärer. Alltså de som faktiskt var med och byggde upp internet. Många av dem är ju pensionärer idag. Så det är inte så att liksom åldern gör att man inte använder internet. Va? Men bland de yngre så kan man säga att det är väldigt liten skillnad beroende på vilket jobb man har. Både de som arbetar yrken eller tjänstemän, så att alla använder internet. Men när man går till pensionärerna så spelar det en väldigt stor roll. Vad hade de för jobb när de var yrkesarbetande? Och det kan man säga en väldigt tydlig skillnad. Och så att högutbildade män som då hade kanske tjänstemannajobb eller hade på kontor och sånt där. De flesta av dem använder internet. Så här finns en väldigt stor skillnad, och också bland kvinnor. Lågutbildade kvinnor, till exempel bland de äldre, är sådana det krävs ett väldigt stort hopp för dem att liksom börja använda internet. Så det finns stora skillnader just bland de äldre. Medan bland de yngre så är skillnaderna mycket mindre, eftersom alla de har en helt annan drivkraft och deras kompisar är där och så. Va? Så det är jättestora skillnader. Va? Men jag tänkte också, i Sverige tycker jag man ska ändå, liksom bland äldre svenskar, jämförelse då med internationellt, va, så finns det ett väldigt stort intresse att vara med. I många länder, va, är de äldre inte alls med. Medan i Sverige är många äldre med och använder internet. Så det finns ett intresse att vara delaktiga i samhällsutvecklingen och utnyttja de här möjligheterna som finns i Sverige, som saknas i många andra länder. Och det är det också som gör att Sverige ligger väldigt högt. Va? Trots att man kan visa på att det finns 1,2 miljoner som inte använder internet, så är det internationellt väldigt lite. Och jag kan bara säga det också, att mycket statistik tar ju inte alls med folk över 75 år. De är borta. Alltså EU-statistik och sånt, man bryr sig inte om de äldre. Och det gör då att siffrorna ibland kan verka höga i en del länder. Men det är därför att de har tagit bort alla äldre. Japan och Sydkorea, va, som är länder som ligger jättelångt fram i utvecklingen. Men där många äldre finns inte med. Och det är det som skiljer då lite grann Sverige då mot många andra länder. Att faktiskt de äldre är med. Inte alla, va, men många är där. Va? Och många är också intresserade att vara där. Har vi någon till fråga från publiken här? Nej? Eller så är den bara sen. Hallå? Ja, hej. Hej, Anna heter jag och jobbar på Folkbildningsförbundet, som är studieförbundens intresseorganisation. Och vi är jätteengagerade i det här förstås. Jag funderar mer, nu var du inne på just vad ni har mätt bland icke-användarna. Mäter ni till exempel kön? Ser man skillnader på vart man bor? Om man bor i tätort eller på landsbygd? Har ni siffror när det gäller om man har invandrat eller inte? Om det finns skillnader där bland icke-användarna? Vi har ju mycket uppgifter om de som använder när det gäller yrken och kön och sådana där saker. Va? Men det är en sak som vi då saknar är till exempel invandrare. Vi har ju invandrare med i vår undersökning. Men vi gör ju intervjuer på svenska. Vilket gör då att en hel del invandrare inte kan vara med. Och de invandrare som är med då i vår undersökning som svarar, de skiljer sig inte från svenskarna. Och de är ofta, de använder internet, många ganska välutbildade, men vi kommer liksom inte åt en stor grupp invandrare som inte kan så bra svenska. De kanske inte är så intresserade liksom att vara med och svara på frågor och sånt där. Va? Och där tror jag, det har ju diskuterat, eller jag har varit med och diskuterat det också, att här behöver man
göra en annan typ av undersökning för att just nå de grupperna. Va? Och vi vet väldigt lite om dem. Va? Vi vet om bra, de välutbildade invandrarna, det vet vi bra om. Va? Men det är egentligen inte det som är då kanske problemet. Va? Utan det är ju naturligtvis att det finns jättemånga invandrare som inte är det. Och de finns inte med i vår undersökning. Så det är ju en brist. Va? Ja. Utbildningsnivån, det finns med. Ja, och då, som jag sa, när det gäller yngre så har det inte, så spelar det inte så stor roll. Men bland de äldre så spelar utbildning och det yrke man hade tidigare spelar en stor roll. Och ju äldre man är, desto större spelar de här, vad man kallar de här klasskillnaderna in i vilka som använder internet och inte, va? Stad och land. Ja, stad och land. Vi har den frågan. Och det finns en liten skillnad, men den är inte så stor. Det finns ju skillnad när det gäller bredbandsuppkoppling och sånt där. Att det finns en hel, eller inte många, men det är fler som bor på landet som har problem med sina internetuppkopplingar än som bor i städerna och sånt. Va? Men i stort är skillnaden ganska liten. Va? Det finns ju en del län. Alltså vår undersökning är ju inte så stor att man kan dela upp det på kommuner och så på den nivån. Jag har gjort ett försök att titta på län. Och då kan man se då naturligtvis att län som har många lågutbildade äldre människor, att de ligger lägre i internetanvändning än de storstäderna till exempel. Vilka län är det som har största utmaningar? Ja, jag kommer inte riktigt. Alltså det är några av de här i Norrlandslänen och så fanns, och även då Värmland och bortåt Västergötland där. Så att det finns vissa skillnader. Men när man gör då den typen av jämförelse så måste man vara väldigt noga. Va? Därför att urvalen som vi gör är representativa över befolkningen i stort. Va? Så när man tittar på ett län så måste man titta på åldersgrupp för åldersgrupp för att liksom få jämförbarheten. Men om man gör det så kan man se att det finns skillnader mellan länen. Och att vissa län då, som har då många lågutbildade äldre, att där är internetanvändningen lägre. Då. Då har vi tid för en till fråga. Försvann här. Har vi ljud nu? Ja, vi har ljud. Hej, Stina Nylander från Six. Jag undrar om ni tittar ni överhuvudtaget på vilken typ av teknik folk har tillgång till i samband med att man börjar använda internet. För jag undrar om den flod vi de senaste åren har sett av smarta telefoner, iPhones, nu har läsplattorna kommit. Är det någonting som gör det lättare för folk att börja, eller är tröskeln lika hög med... Eller är det bara så att de som inte är intresserade, de skaffar sig inte den här typen av teknik? För jag tycker att man kan se vissa tendenser ändå till att folk som inte har varit så intresserade ibland även snavar in och skaffar sig en ganska fräsch telefon. Och då vaknar ibland ett visst intresse. Ja, alltså tekniken, det är ju så att, att mycket teknik då som kanske förenklar användandet, det används i första hand av de här som är... de här som kommer tidigt, va? Och det är ju ofta välutbildade yngre män, va? De är där först, va? Och när det gäller surfplattorna som jag tror minskar tröskeln för att börja använda, de som använder det är ju barnen. Och det, så det har sjunkit ner bland de yngre. Finns en surfplatta hemma och där det inte är något tangentbord, va? Utan man trycker. Alltså direkt är barnen där. Så det har gått jättefort ner i bland de åldrarna. Så barnfamiljerna som har föräldrarna är vana internetanvändare och så, och de har de här olika teknikerna. Där är barnen då som ser det där. Men det tror jag att det är en jättemöjlighet för äldre. Alltså som vissa av de här trösklarna som finns när man då ska använda tangentbord och sånt där och klicka och grejer och sånt där blir mycket enklare. Men när det gäller äldre, de kommer inte först i den här
spridningskurvan, va? Utan de kommer långt senare. Och där tror jag att det att visa på de möjligheterna skulle vara någonting väldigt positivt. Va? Men annars är det ju så att smarta telefoner, surfplattor och sånt där, de följer spridningscykeln, alltså vilka som kommer först och sånt där. Och de äldre kommer långt bak i den. Alltså först när tekniken är etablerad och sånt där, va, så är de där. Va. Men det är möjligt att just när det är surfplattorna kanske att det finns genvägar att gå. Va. Barnbarnen kanske, eller hur det nu är. Men för jag tror att det är ju en förenkla mycket och gör att man kan komma in liksom på ett annat sätt. Och kanske just på de sakerna där, som man verkligen är intresserad av. Att genom appar och sånt där så kan man förenkla ingången. Men det har inte hänt än. Va? Så surfplattorna, det är unga barnfamiljer och som, det är de som är där. En sista fråga har vi tid för. Då ska vi se. Här hade vi en. Ja. Hej, Ann Wiklund heter jag och arbetar med biblioteken i Digidel. Jag blir lite chockad av den här siffran. Folk 44 plus som säger att man känner att man har lite kunskap. Lite internetkunskap. Det är folk som jobbar. Skulle det vara att dra för stora växlar att säga att det borde få ge effekter, alltså negativt, både i hälsa på arbetsplatsen och i effektivitet? Vågar man dra några sådana slutsatser? Så är ju det en brandfackla verkligen i så fall. Ja, jag har inte kollat riktigt på deras användningsmönster. Men det finns ju ganska många användare som har ett väldigt, vad ska man, enkelt användningsmönster. Man använder för vissa speciella saker. Och det har man lärt sig och det gör man. Men man kommer liksom inte längre. Man behövs något, lite, liksom en lite knuffa. Eller på något sätt för att liksom börja använda det på ett annat sätt. Och det återspeglar väl det, va, tror jag. Att man lär sig använda internet för vissa saker. Va? Men man upptäcker inte riktigt allt det andra som finns. Va? Och så det finns den här potentiella gruppen, va, som skulle vara väldigt bekänt av att kunna lite mer. Va? Är ju jättestor. Va? Jag har inte räknat ut det, va? Men man kan räkna säkert ut det. Det är hundratusentals människor. Va? Så ni kommer inte ha något problem, va? Att det finns liksom jättestora grupper i samhället och som även bland internetanvändarna som inte riktigt har kommit på då hur man ska göra, va? Fast de använder det. Då så. Stort tack, Olle Finnvall. Ja.